Jag stiger upp halv sju. Ja. Varje dag. Mm. Och så går jag morgonpromenad. Varje dag. Och sen äter jag frukost och läser tidningen. Då är klockan, ja, 8:30 sådär. Då sätter jag mig ner vid datorn och tittar vad jag kommer till för post. Och kanske sitter och jobbar en stund och sen klockan 10 då är kafferast. Jag läser en andra, jag tror tidningen, läser en andra tidningen, klockan 10. Och sen så jobbar jag ett tag igen och så äter jag lunch, jag vet, halv på. Och sen så sitter jag och jobbar så ner. Eller också är jag ute och åker. Ibland har jag utställningen som här är något. Träffar jag människor i arbetet och möten och så vidare. Alltså jag är född 1938 i Timmerstad. Och min far och farfar hade en möbelfabrik. Som de gjorde möbler till folk. Antingen kan man beställa då till köksinredningar eller dörrar och fönster. Men sen gjorde de också någonting som heter matsalsmöbel på den tiden. Och sen så, om vi går vidare då, så är det här mitt riktigt stora arbete. Det var ju då minnesmärket till Ådalen. Och det var ju så att 1981 skulle det bli 50-årsjubileum. Och då hade man äntligen då i kommunen samlat sig för att nu ska vi se till att det blir ett minnesmärke över de här händelserna. Det hade vid varje sånt här jubileum att man tidigare haft kontakt med konstnärer, men de har aldrig lyckats samsas om det här minnesmärket. Det var otroligt spänning i politiska spänningar när det är Kramfors i Ådalen. Det har ju alltid varit väldigt radikala trakter det här, så att man fick aldrig någonting som passade. Och man tyckte inte om det här heller från början. Inte alls. Och synnerhet att den här då demonstranten som springer fram här hade en öppen hand. Det retar man så otroligt på. Och frågar varför ska han, det ska vara förstås en knuten näve. Och jag vägrade absolut, jag gör ingen knuten näve. Jag menar, jag vill hellre ha den här försoningsgesten. Alltså i Mexiko mötte jag då en väldigt tydlig, stark folkkonst. Vi kan kanske se lite rester av det, jag vet inte. En del påstår att det finns rester av detta. Alltså i Mexiko är folkkonsten, det är inga små snälla dalahästar, utan det är verkligen tuffa grejer. Alltså. Oerhört mycket färg och form och väldigt uttrycksfullt. Men mitt uppdrag var då att skildra det här, både tryckerikonsten och även skrifterna. Och börja med den här gamla missalet som finns i domkyrkan där. Och en andra trycksaker från 1500-talet och gesällvandringar på 1600-talet och så Svedberg då, så det första biblioteket i Skara i samband med domkyrkan. Och sen kommer ju nutid med Skara tidning till exempel. Och så den moderna tryckeritekniken där som var på 80-talet. Det borde finnas en sån här handhåll som skiljer data. Alltså för mig är konst någonting som berättar om vår samtid, va? Alltså om du tittar på äldre konst till exempel, från, kan vi säga från 1800-talet, där, som berättar om hur det såg ut, hur folk levde, eller man kan till och med se vad man hade för kläder och så vidare. Alltså det berättar om den tid man lever i. Men efter ytterligare några år så flyttade familjen vidare till Örebro, och där gjorde jag också militärtjänsten i Örebro. Och det var där jag bestämde för att bli konstnär. Så att då sökte jag, när jag hade buckat, sökte jag till Konstfackskolan och kom in där hösten 1959. Men jag har mina rötter i Timmerstad. Men jag kan ju avslöja så mycket då att det är som sagt konstföreningen här som fyller 70 år. De har ett jubileum. Och för att manifestera detta så har de alltså köpt ett verk av mig för att skänka hit till museet. Och
Det heter Terra Africa. Terra vet ni, det är jorden. Men det är latin. Terra Africa, alltså afrikansk jord heter den. Och det är så att bakstycket där som ni anar bakom det, det röda, det är målat med jord från Tanzania. Alltså min son, han är någonting som heter naturgeograf. Han har varit mycket i Afrika, så han hade med sig hem afrikansk jord. Som jag gjorde en målarfärg av det, tillsatte bindemedel bara och målat med det där. Så det är ett afrikanskt landskap där vi gick. Och framför det så sitter det ett kattdjur, en leopard. Och hela det där konstverket, alltså i två delar. Dels det där kattdjuret och dels då landskapet. Och de heter, båda två heter Terra Africa. Som Skövdeborna får komma hit och titta på i fortsättningen.